dan för dan för doppardagen. Kan det stämma så? Idag har vi torsdag den 6 september och det är ju faktiskt snart klart vårt val. Det enda som återstår ju faktiskt att du ska ge dig iväg och rösta. Och för att övertyga dig om att du ska rösta på Trygghetspartiet så vill jag påminna dig om vad vi har för punkter som vi tycker är speciellt viktiga. Där har vi fritiden i vår kommun. Utan fritid och utan friskvård och utan idrott så blir vi ju sjuka och tjocka och det är ingen bra grej. Jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att vi satsar på idrottsanläggningar. Vi har ju Arne Svensson som är kämpe inom friidrottsvärlden. Och han skulle bli så lycklig om han får en friidrottsanläggning i julklapp. Det är någonting som vi i Trygghetspartiet jobbar stenhårt på. Vi tycker det är viktigt att kommunen skaffar sin äldreplan. Vi har förhållandevis en hög procent äldre människor och kommun. Och det kan inte komma som en överraskning för oss när plötsligt alla dessa äldre behöver olika hjälp och tjänster. Till de här äldre och även till övriga i kommunen så vill Trygghetspartiet satsa på lots i livet. Det ska inte vara bara för någon som är jättegammal och behöver hjälp. Det ska vara för alla som av en eller annan anledning tappar fotfästet och behöver få hjälp. Snabb, adekvat hjälp. Utan behovspröv och utan långa processer. Pang i bygget. Behöver du hjälp? Och kommunen har en lots i livet för dig. Vi vill ha en ärlig politik. Det ska vara transparens. Det vill säga att vi ska förstå vad politiker och tjänstemän håller på med. Det ska inte gå att gömma sig bakom lyckta dörrar och paragrafer och formalia. Rakt på, svenska, förståeligt. Och vi ska också arbeta för en god ekonomi i kommunen. Miljön, jätteviktigt här som där. Vi är en liten begränsad kommun, vi har vårt världsarv, vi har en unik miljö. Det ska vi vara rädda om. Skolan ska vi vara rädda om. Barnen, fritiden, framtiden. Så nu är du snart i mål. Jag hoppas att du tänker på Trygghetspartiet och tar den lappen när du kommer till vallokalen. Vi hörs. Ha det gott. Hej!